Yo, välkommen till min kanal. Så nu spelar jag in en video efter ett tag igen. Och jag tänkte som vanligt, vi kör på mina dikter, texter eller vad fan man vill kalla det. Så jag tänkte jag ger mig an på det och ser hur det går till, du vet. För att det var ändå ett tag sedan jag gjorde detta. Så man blir ju lite smått nervös så att säga. Och jag hoppas jag levererar med hjärtat mer denna gången vad jag gjort någonsin. Så kanske man ser att denna killen kanske har något att bjuda på. Så med det sagt så tänker jag att jag bara kör på och ser vart det leder. Så, nu fokuserar jag. Meningen med livet vaknar upp dagligen med samma frågor. Och svaren liknar gårdagens svar. Ingenting ändras egentligen. För vem fan kan svara på livets frågor egentligen? Sådana frågor jag inte hade tid med när jag var liten. När jag var liten hade jag vänner som jag kunde förlita mig på. När jag var liten så hade jag allt man kunde önska sig. Även om jag upplevde att min blyghet var ett problem, så överkom jag det mesta och var alltid glad för att leva ännu en dag. Men idag, mamma, idag är jag inte så glad. Jag sitter på kunskap som fyller mitt hjärta med hat. Att veta att någon man har älskat har blivit missbrukad av livet fyller det med hat. Idag finns ingen kärlek kvar. Idag finns det bara hat som är kvar. Och det jag undrar idag, hur fan ska man ta sig igenom ännu en dag? Som ni ser, en kort dikt igen som jag skrev häromdagen, eller jag skrev idag rättare sagt. Så det inte låter som jag ljuger, men det är en sanning. Så i alla fall, jag skrev det idag och kände att jag har inte delat med mig saker på ett tag. Och nu är det så att just nu befinner jag mig i en by, så jag kan inte göra så mycket annat förutom att kanske spela in någon liten YouTube-video. För i vanliga fall så gillar jag hålla på med annat också. Just nu befinner jag mig i en by, som sagt, där min mamma härstammar från. Så jag tänkte bara, jag spelar in något litet, något snabbt. Delar med mig och ser hur det går. Så, tack för mig. Peace.